Hej! Christer Åberg heter jag. Så varmt välkommen hit till den här kvällssändningen. Välkommen, Christer Åberg heter jag. Det blir en liten enkel kvällsställning nu efter alla dagens bestyr och äventyr. Det är jag som har den här bloggsajten här uppe. Bloggsajten apg29.nu. Det har varit en hel del intressanta och spännande saker som jag varit med om idag. Så jag måste ju bara berätta detta för dig. Det går ju inte att låta bli, eller hur? Man måste ju berätta vad man varit med om. Så du också får glädjas och fascineras över vad Gud gör i den här tiden som vi lever i. Jag har ju då som sagt varit i, vad har jag varit någonstans idag? I Särsjö kulturhus. Fått vara med om en läsarsångsafton. Vara med och spela, sjunga på min ukulele tillsammans med Lindbergarna. Och många, många andra. Det var ju helt otroligt. Det var en hel del som kom till Särsjö kulturhus. Som anordnades av Särsjö kulturhus. Och vi fick sjunga sånger om Jesus Kristus. En hel del medverkade och sjöng och spelade. Och en hel del folk hade kommit. Så det var fascinerande. Och likadant i fredags fick jag vara med i Svenska kyrkan i Katrineholm. Så man får vara med lite av varje, dela med sig tron och evangeliet om Jesus Kristus. Både genom sång och vittnesbörd och få berätta om Jesus Kristus för andra människor. Idag kanske jag inte predikade eller vittnade så, men jag stod ju där i alla fall och fick sjunga och spela med min ukulele. Det var inte jag som var så att säga huvudnumret, utan det var andra, men jag fick vara med på ett hörn. Och det är faktiskt underbart att få vara med lite på ett hörn. Vi får vara en kugge i Guds stora verk. Bilden här bakom som du ser, jag sitter ute i den naturen här nu, utan det är någon som har fotograferat den här bilden. Och det är Reine Jonsson som har fotograferat den, en naturfotograf, en kristen naturfotograf i Nässjö. Han är väldigt duktig som du ser. Det ser ut som det är ett målat, ett konstverk, men det är faktiskt ett fotografi tidigt på morgonen. Hästsjön tror jag den hette, den här sjön också. Det ligger någonstans, jag vet inte var den ligger. Någonstans finns den. Så att då vet du precis, jag sitter inte ute i naturen, men det har varit en underbar dag idag. 18 grader! Oh, sommaren är på väg alltså. Det finns kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Ja, det finns kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Sjung gärna med. Ja, det finns kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Ja, det finns kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Så kommer det en vers här som är helt fantastisk. Vill du från syndernas börda bli fri? I blodet finns kraft, frälsande kraft. Vill över synden du segrare bli? I blodet finns underbar kraft. Ja, det finns kraft, mäktig, underbar, ut i Guds lammets blod. Ja, det finns kraft, mäktig, underbar, ut i lammets dyrbara blod. Och lyssna här nu, det är helt fantastiskt. Här är en vers som vi behöver verkligen ta till oss. Vill du åt Jesus hans ärende gå? I blodet finns kraft, frälsande kraft. Vill du bland jublande skaror här stå? I blodet finns underbar kraft.
bar ut i lammet, det är bara blå. Lammet är Jesus. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar ut i Gud. Lammet blod, ja det finns kraft, kraft, mäktig, underbar ut i lammet. Det är bara blod ut i lammet, det är bara blod. Säg, känner du det underbara namnet som till frälsning Gud oss gav? Vars lov har sjungits ut i hela världen, över varje land och hav. Ja, namnet över andra namn är Jesus, ej skönare på jorden fanns. Ja, inte ett annat namn kan giva frälsning, inte ett annat namn än hans. Det namnet strålar som i morgonstjärna över jordens nö och natt. Det skänker mod och tänder hoppets låga när det flämtar svagt och matt. Ja, namnet framför andra namn är Jesus, ej skönare på jorden fanns. Till inte ett annat namn kan giva frälsning, inget annat namn än hans. När alla andra namn en gång förbleknat, står det namnet Jesus kvar. Dess bukt och glans kan hela evigheten stråla lika underbart. Ja, namnet framför andra namn är Jesus, ej skönare på jorden fanns. För inte ett annat namn kan giva frälsning, inte ett annat namn, nej inte ett annat namn, inte ett annat namn än han. Oj, ukulelen spelar nästan av sig själv. Det är ju helt otroligt. Det finns inget annat namn som kan ge frälsning än Jesu namn, än Jesus Kristus. Och det står i Bibeln, var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Och Herrens namn, det är Jesus. När du åkallar Jesus Kristus som är Herren, då blir du frälst, då blir du frälst. Ja, du blir frälst, ja du blir verkligen riktigt frälst. Wow! När du kallar Herrens namn, då blir du frälst, då blir du riktigt frälst. Det finns många människor som faktiskt tror på Jesus. Skulle vi fråga i stugan här, tror du på Jesus? Skulle många säga ja. Men de har inte tagit emot honom. De har inte tagit emot honom personligen i sitt hjärta. Jesus bor inte där i hjärtat. De behöver ta emot Jesus Kristus så att Jesus blir personligen i dem. Så du behöver ta emot Jesus så Jesus blir din personliga herre och frälsare. Så då blir du frälst. Du behöver Jesus personligen. Personligen behöver du ta emot Jesus Kristus. Det finns många som är med i våra kyrkor, men de är inte frälsta för de har inte Jesus personligen i sina liv. De har inte tagit emot honom personligen. Du behöver ta emot Jesus personligen så Jesus blir personligen din herre och frälsare. Du behöver lära känna Jesus personligen. Jesus vill ha gemenskap med dig. Jesus vill ha en relation med dig. Gud vill ha gemenskap och relation med dig. Han gick ju i Edens lustgård och letade efter människorna. För han umgicks ju med människorna. Och han vill umgås med dig. Och hur ska han få den här gemenskapen? Jo, genom att du personligen tar emot Jesus Kristus. Då blir du frälst, räddad, frälst, förlåten, frälst, nyskapelse, frälst, en himmelsk medborgare, frälst, ett Guds barn, frälst. Vad blir då? Gud blir din far. Vi får gemenskap med den levande Guden som har skapat allting.
Ja, idag när jag kom hem efter att vi hade varit i Särsjö kulturhus och haft en, ja, fått vara med på ett hörn på läsarsångsfestival. Det var klockan 3 och slutade, ja, någon gång. Var det 5:30? Nej, den slutade nog 6. Jag kommer inte ihåg när den slutade. Den pågick länge. Det var många som medverkade. Och när jag då kommer hem ikväll så frågar min granne, känner du till någonting om luftskepp? Nej, hur luftskeppen går i skyn? Nej, det vet jag ingenting om. Och då hade min granne, som han känner inte Jesus, han är inte frälst och så hade min granne tittat upp i luften, i himlen. Och då hade han sett flygplan gå på olika sätt som inte brukar gå på sådant sätt. Han tyckte det var väldigt konstigt. Så han undrade, är det Putin och Trump som har liksom i farten nu eller vad är det nu? Han var lite orolig. Han tänkte att han måste gå in och lyssna på nyheterna, vad de har att säga. Så att det var ju lite märkligt. Och vi såg, han sa det där är inget flygplan, de går inte på det sättet. Det verkar vara en projektil eller någonting. Det sa min granne nu här innan ikväll. Han var lite orolig över vad det var för någonting han såg på himlen. Men jag sa, ja, ryssen har ju liksom övningar. Ja, men det är åt det andra hållet, sa han då. Oj, det försvann min hand. Det åt det andra hållet pekade han då på. Ja, jag vet inte vad det var. Det finns ju profeti om att ryssen ska anfalla. Och sådana profetier har det varit en del. Och vi, ja, egentligen har vi ju, man ska ju pröva allt. Man ska ju inte förakta profetiskt tal. Men vi får se. Jag tror att det bästa som vi kan göra det är att leva nära Jesus. Faktum är att varken du eller jag har garantier för morgondagen. Det är faktiskt så. Så vi behöver ha Jesus Kristus i våra liv. Då är vår framtid ljus och lång. Det brukar jag säga, ja, att min framtid är ljus och lång. Jag menar den är evighet. Alltså Jesus har frälst mig. Jag är på väg till himlen. Jag är en himmelsk medborgare. Du vet inte ack och vi. Det går bara neråt, neråt, neråt när man är kristen. Utan det är halleluja alltså. Halleluja, halleluja, halleluja. Det bara går uppåt, uppåt, uppåt. När man är kristen. Du vet, jag måste berätta för dig. Jag röstar ju inte, jag tänker inte rösta i år. Jag tänker inte rösta på, ja, olika partier i år heller. Det här valet heller. Det är ett beslut jag tagit för att ingen ska anklaga mig för vara högerkristen eller någonting. Men jag är inte högerkristen, jag är inte vänsterkristen heller. Jag är heller inte mittenkristen. Jag är heller inte neråtkristen. Jag är uppåtkristen. Jag har Jesus Kristus i mitt hjärta. Du vet, jag har himlen i mitt hjärta, fötterna på jorden. Och jag är på väg till himlens land därför att Jesus Kristus är min frälsare och Herre. Mm. Oj, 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 oj. Det är faktiskt väldigt underbart. Det finns en sång som heter så här. En norsk sång. Mycket kommer från Norge. Jag... Det var högt. Oj, oj, oj. Jag är ren. Jag är ren. Inte ren. Alltså ren. Du vet, sån där ren. Med horn på huvudet. Utan ren. Tvätta ren. Jesus har gjort mig ren. Genom sitt blod. Jag är ren här på insidan. Mm. Ska vi hålla ukulelen här med. Jag är ren. Jag är ren. I Jesu blod. Jag är ren. Åh, jag är ren. I Jesu blod. Ingen anklagan kan nå mig. Ingen fiende kan slå mig. Jag är ren. Åh, jag är ren. I Jesu blod. Jag är ren. Jag är ren. I Jesu blod. Jag är ren. Jag är ren. I Jesu blod. Ingen anklagan kan nå mig. Ingen fiende kan slå mig. Jag är ren. Jag är ren i Jesu blod. Och ingen anklagan kan nå mig.
Ingen fiender kan slå mig. Jag är ren, jag är ren i Jesu blod. Jag är ren, jag är ren i Jesu Kristi blod. Du vet, du är en diamant, va? Du är en jättefin diamant. Problemet är att du har blivit smutsig. Så man ser inte det gnistra runt omkring dig eller gnistra från dig. Du har blivit smutsig. Och då behöver man tvätta ren. Tvätta ren, putsa ren diamanten. Och det går inte med tvål och vatten, det går inte ens med stålull. Utan det endast det går tvätta ren med, det är Jesu Kristi blod. Då blir du en gnistrande diamant. Jag är på höjden, det når mig när jag är på djupet. Det blod som ger mig styrka från dag till dag, det ska aldrig mista sin kraft. Och det dyra Jesu blod, och det dyra Jesu blod. Det dyra Jesu blod som tvår mig vit, som tvår mig vit, som tvår mig vit som snö. Och det når mig när jag är på höjden, det når mig när jag är på djupet. Det blod som ger mig styrka från dag till dag, det ska aldrig mista sin kraft. Det dyra Jesu blod, det dyra Jesu blod, det dyra Jesu blod som tvår mig vit, som tvår mig vit, som tvår mig vit som snö. Jag vill komma inför Herren med lovsång i min själ. Jag vill komma inför Herren med sång. Detta är dagen som Herren har gjort. Jag fröjdar mig för han har gjort mig glad. För han har gjort mig glad. Han har gjort mig glad. Jag fröjdar mig för han har gjort mig glad. Han har gjort mig glad. Han har gjort mig glad. Jag fröjdar mig för han har gjort mig glad. Jag vill komma inför Herren med lovsång i min själ. Jag vill komma inför Herren med sång. Och detta är dagen som Herren har gjort. Jag fröjdar mig för han har gjort mig glad. För han har gjort mig glad. Han har gjort mig glad. Jag fröjdar mig för han har gjort mig glad. Han har gjort mig glad. Han har gjort mig glad. Jag fröjdar mig för han har gjort mig glad. Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Om mig Jesus hade vunnit, vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Om mig Jesus hade vunnit, vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig.
vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Om det Jesus hade vunnit, vad vore jag då? Jag är så glad att han frälste mig. Han frälste mig. Han frälste mig. Han frälste mig. Jag är så glad att han frälste mig. Den spelar ju nästan av sig själv, Ucken, ikväll. Det är helt otroligt. Jag är så glad att han frälste mig. Det får man vara. Man behöver inte vara stöpt i någon, eller döpt i någon gurk, citron, majonnäs, syra, utan man är ju frälst i Kristus Jesus. Och döpt i hans namn, det underbara namnet Jesus Kristus. Då man tar ju emot Jesus och låter man sig döpas när man vill följa honom. Jag har tänkt på ett bibelord här. Jag hade en vän här innan, det är han som fotograferat den här fantastiska bilden här bakom mig. Det är ingen tavla, ingen målad tavla. Det är fotografi av Reine Jonsson och Skön heter Häst. Skön tror jag han heter. Fråga mig inte var det ligger någonstans, jag har ingen aning. Men den finns någonstans i Sverige. Och så, inte så långt härifrån tror jag. Ja, någonstans. Så vi börjar tala om, så många gånger man talar om vi, förutom Jesus. Man talar alltid om Jesus när evangelister, när folk träffas som älskar Jesus. Så talar man om Jesus, det går inte att låta bli. Det är Jesus som ligger överst på hjärtat. Och det gör det i den kristna naturfotografen Reine Jonssons hjärta med. Det är Jesus, Jesus, Jesus. Han når människor med sina bilder och vittna och predika, tala om Jesus. Han ger ut fantastiska böcker och almanackor varje år med bibelord om Jesus Kristus till sådana här fantastiska bilder som du ser här bakom. Men vi talar också lite om och Uppenbarelseboken 13, och det finns en hel del intressanta saker att säga om det, runt det bibelordet faktiskt, eller de händelserna, de starka händelserna där som ska ske i den sista tiden. Och det är ingen hemlighet att vi lever i den sista tiden, det är ju ganska säkert att vi gör det. Snart sker uppryckandet. Jesus hämtar hem oss. Snart trädes det in i den allra sista tiden. Det är bara att se i tillvaron här i världen och olika tidstecken. Och det starkaste tidstecknet är ju Israel. Sen har vi ekonomiska tidstecken och vi har moraliska tidstecken, våldets tidstecken, krigets tidstecken. Alltså det är otroliga tid vi lever i. Alltså skulle du få välja själv vilken tid du skulle vilja leva på jorden, så är denna tiden en mest fascinerande tid faktiskt. Okej, det vore ju fantastiskt att levt Moses tiderna, havet delade på sig och så här va. Eller när Jesus kom och gick här på jorden. Men just nu är det också en fantastisk tid. Det har aldrig någon som blivit så många frälsta människor som i vår tid. I vår tid pågår det världens största väckelse. Det blir massor människor frälsta varje dag. Det är en oerhört fascinerande tid. Och Gud gör otroliga mirakel i vår tid alltså. Så vår tid är en fascinerande tid att leva i. Det är en sak som är säkert. Det är en otrolig tid i vår tid. Så att när vi kommer till himlen så kanske Petrus och Johannes och alla de här frågar Mose. Vilken tid levde du i? Vilken tid levde du i? Ja, jag levde på 2000-talet. Åh! Den fascinerande tiden som Jesus gjorde så mycket saker. Det var så många människor som blev frälsta. Vi är nästan avund på dig. Alltså vilken tid. Det måste varit spännande för dig att leva i den tiden. Och jag ska säga dig, det är spännande alltså.
Så, och det är den här tiden som Jesus ska hämta hem sin brud. Jesus ska komma tillbaka. Och det fick ge, och det fick makt, det står så i Hebreerbrevet, vad säger jag, i Uppenbarelseboken 13 och vers 15. Och det fick makt att ge ande åt vilddjurets bild. Så att vilddjurets bild också kunde tala och göra så att alla som inte tillbad vilddjurets bild skulle dödas. Så står det så här. Och det får alla, små och stora, rika och fattiga, fria och slavar, till att ta emot ett märke på sin högra hand eller på sina pannor. Det är ganska fascinerande, eller ja, om man säger så, det är tänkvärt. Vi pratar om det här ikväll, att vara till och med fattiga människor som skulle ta emot det här märket. Och vilka var det, hur får människor det här märket? Har du tänkt på det? Hur får människor det här märket? Alltså djävulens märke, alltså märke, antikristmärke. Hur får man det här? Ja, det finns ju människor som är rädda för att de ska bli påkastade av det här märket. Att de ska ofrivilligt ta emot det här märket. Och jag tror att du kan faktiskt inte ofrivilligt ta emot det. Jag ska förklara strax och vilket står här i versen. Utan det begärs någonting av dig för att du ska kunna få det här märket. Så att du kan, det är bara, du kan inte... Du måste vara medveten, du är alltså medveten om du tar emot det. För att kunna få det här märket, vilddjurets märke, 666 bland annat, vi ska strax se lite mer på det. Så krävs det någonting av dig. Vad krävs? Jo, det stod så här, och det fick makt att ge ande åt vilddjurets bild. Så att vilddjurets bild också kunde tala. Och göra så att alla som inte tillbad vilddjurets bild skulle dödas. Och sen, alltså, de var tvungna. De som skulle få det här märket var tvungna att tillbe vilddjurets bild. Sen fick de märket. Och det får alla små, stora, rika, fattiga, fria slavar till att ta emot ett märke på sin högra hand eller på sina pannor. För att kunna ta emot det här märket, för att kunna få det här märket, måste de alltså tillbe antikrist bild. Så om du inte har tillbett antikrist bild, då har du inte fått det här märket. Det är de människor som tillber antikrist bild som får det här märket. Så det är alltså medvetet för att kunna få märket. Och ja, nu kommer jag nästan av mig. Du behöver alltså inte vara rädd för att du ska bara plötsligt ha det här märket. Utan ett medvetet tillstånd. Och det var det jag skulle säga. Att den som inte tillber vilddjurets bild. Som tillber den här bilden. Det är någon bild av något slag. Som de måste tillbe. Den som inte tillber den här bilden. Blir dödad. Av vem då? Jo, så att vilddjurets bild också kunde tala och göra så att alla som inte tillbar vilddjurets bild skulle dödas. Så vilddjurets bild gjorde så att de som inte tillbar bilden dödades. Den hade makt till att få människor dödade som inte tillbar den här bilden. Alltså vad jag försöker säga, för att kunna få det här märket
så måste du visa din lojalitet mot Antikrist genom att tillbe bilden, Antikrist bild. Och när de människor som tillber denna bild, det är de som får det här märket. De har då visat sin lojalitet. Det är alltså märket att i det tecken på att de har tillbett Antikrist bild. Det är en legitimation att de nu är legitimerade Antikrist tillbedjare. Och det gör ju inte den sant kristne, sant frälste. Och vi kommer inte vara där. Det är en sak som är säkert. Vi är då hos Jesus i himlen. Vi som tillhör Jesus Kristus. Och det får alla små, stora, rika, fattiga, fria slavar till att ta emot ett märke på sin högra hand eller på sina pannor. Jag vill säga något kort om det här märket. Så att ingen ska kunna köpa eller sälja utom den som har märket eller vilddjurets namn eller dess namns tal. Såg du? Det var tre stycken. Ett, märket. Två, vilddjurets namn. Tre, dess namns tal. Oj, så blir det tre. Alltså, en del har själva märket. En del har vilddjurets namn. Och en del har namnet, eller vilddjurets tal. Så det är tre stycken olika, vad ska man säga, ID eller legitimationer som människor kommer ha. Tre stycken olika. Det är inte bara ett märke, utan ett märke eller vilddjurets namn eller dess namns tal. Det är tre saker. Det är så märkligt, va? Och den som då inte har det märket eller tagit emot, eller viljus namn eller dess namns tal, kan inte köpa eller sälja. De kan inte handla mat. De kan inte sälja mat. Och det ser man redan nu egentligen. Häromdagen var jag och min dotter på McDonald's och handlade något ätbart. Och när jag då skulle betala så behövde jag bara lägga kortet på maskinen. Bip! Bara bippa till. Jag behövde inte ens trycka in den i maskinen och slå en kod. Utan jag behövde bara lägga det på maskinen. Bip! Det är ganska otäck utveckling. Och har man inga sådana här grejer, kort och annat, så kan man ju inte handla. Och det går inte heller sälja. Du ska veta... Om man inte har, låt säga att jag lämnar tillbaka en vara i affären. Jag har varit i en databutik och så upptäcker jag den här datorn, den var kass. Den lämnar jag tillbaka. Då får jag ju pengarna tillbaka. Och hur går det till? Jag sätter in kortet i maskinen, slår in en kod. Sen åker pengarna in i kortet, eller i banken då. På det viset får jag tillbaka pengarna. Men om jag inte hade haft ett kort hade jag inte fått pengarna tillbaka. Det här systemet är ju otäckt. Det finns ju redan. Att om man inte har sådana här elektroniska kort och allt vad det är som det kan bippas av, så kan man ju inte köpa eller sälja. Det finns redan. Sen får vi se hur det här märket kommer fungera. Om det är ett märke eller om det är någon slags elektronisk märke eller någon slags tatuering eller något. Det vet vi inte. Men det var tre olika sorts märken, va? Vilddjurets märke, eller märket, vilddjurets namn eller dess namnstal. Det är tre stycken olika saker. Det är ganska intressant att lägga märke till. Märke, lägga märke till. Nu var jag ofrivilligt vitsig här. Men vad jag försöker säga... det är att vi lever långt fram i tiden. Och du behöver inte vara rädd att du ofrivilligt har tagit emot vilddjurets märke eller dess namns tal eller dess tal eller namn. Utan för att kunna ta emot det här måste du alltså tillbe Antikrist bild. Och jag förmodar att det vill du inte göra. Du och jag som tror på Jesus Kristus kommer hämtas hem innan dess. Annars skulle det vara väldigt konstigt. Man skulle inte få ihop en del bibelord då. Så vi kommer bli hemhämtade.
Så vi lever långt, långt fram i tiden. Här är visdomen. Den som har förstånd kan räkna ut viljegods tal. För det är människas tal och dess tal är 666. Nu är det så att en del väntar på efter antikrist. De kollar efter tecken för att se om antikrist kan dyka upp. De kollar om olika politiska ledare är antikrist. Och de kollar, de tittar, de spekulerar, de funderar. Det kanske är antikrist, det är kanske antikrist. Och det verkar som de väntar på antikrist. Jag väntar inte på antikrist. Jag väntar på Jesus. Vi ska ryckas upp till Jesus. Och sen ska vi alltid få vara hos honom. Ja, nu måste vi ta en sång här. Vad ska vi sjunga nu för någonting? Ja, det är ju självklart vad vi ska sjunga för en sång. Det går inte att tvivla på vilken sång vi ska sjunga nu. Vilken sång ska vi sjunga? Ja, det ska vi se om jag hittar. Det finns så många fantastiska sånger i den här sångboken. Ja, den håller på att ramla ihop, min sångbok. Och det är väldigt svårt att få tag i sådana här sångböcker med faktiskt. Den heter Sälarängen. Vad är det här för papper? Det var någon sida. Här kanske det finns någonting. Vi får se. Snart har jag hittat. Snart är han här. Och det är nummer 110. Snart är han här. Vem är här snart? Jo, det är Jesus. Och nu vill jag säga till er, man brukar blanda ihop uppryckandet med Jesu återkomst. Då man säger Jesu återkomst så menar man uppryckandet och vice versa. Men uppryckandet och Jesu återkomst är två skilda händelser. Och nu ska du få höra en sanning som heter duga. Never forget vad jag säger här nu. För det här är en grymt det jag ska säga nu. Ja, där är den ju. Ja, jag ska inte. Jo, det är så här. Lyssna här nu. Jesus kan inte komma tillbaka förrän uppryckandet har skett. Ska jag ta det en gång till? Jesus kan inte komma tillbaka förrän uppryckandet har skett. Vi måste ryckas upp först. De döda ska uppstå och vi som är kvar på jorden ska ryckas upp, förvandlas och ryckas upp tillsammans med de som har uppstått och möta Jesus i skyn. Eller i rymden som det står i folkbibelns översättning. Eller himlarymden. Vi ska möta Jesus och för alltid vara hos honom. Och sen därefter kan Jesus komma tillbaka till jorden. Alltså uppryckandet måste ske först innan Jesus kan komma tillbaka. Här är en fantastisk sång. Tidstecknen visar att Herren är nära. Snart kommer Jesus igen. Böj dig för honom och ge honom ära. Snart kommer Jesus igen. Och snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Ja, snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Slumrande kristna, ohörande åter, snart kommer Jesus igen. Redo blott var när sig himlen upplåter, snart kommer Jesus igen. Snart är han här, snart är han här, snart kommer Jesus igen. Snart är han här, snart är han här, snart kommer Jesus igen. Det här tröste
Kristens budskap. Trösten varandra vid väntande hjärtan. Snart kommer Jesus igen. Borta för evigt är sorgen och smärtan. Snart kommer Jesus igen. Ja, snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Ja, snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Ja, snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Det får vi ropa ut, va? Ropen det ut, låt kring jorden det skalla. Snart kommer Jesus igen. Konungen snart skall till bröllop oss kalla. Snart kommer Jesus igen. Ja, snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Snart är han här. Snart är han här. Snart kommer Jesus igen. Snart är han här igen. Det är så här. Har du allting klart med Jesus? Är du frälst? Har du tagit emot honom? Jag var 20 år när jag tog emot Jesus. Det är nästan 34 år sedan nu. Och från den stunden för 34 år sedan, då jag tog emot Jesus, så har han varit med mig och jag har varit redo. Skulle jag dött efter den stunden, då hade jag gått direkt hem till himlen hos Jesus. Det finns två sätt att komma till himlen. Eller, ja, hur man nu ska beskriva. Ena sätt, du måste ha Jesus, annars kommer du inte dit. Men det kan ske på två sätt. Du dör, din kropp läggs i jorden, men du rycks bort med din ande, alltså från kroppen. Och går direkt till himlen och möter Jesus alltså i himlen. Andligt, du kommer leva andligt där med andlig kropp. Tills en dag du ska uppstå från det döda. Då du uppstår med din kropp. Det ena sättet. Du rycks bort från din kropp och lever andligt tillsammans med Jesus i himlen. Det här ser vi i Bibeln. Du kommer alltså leva i medveten andlig tillvaro. Det är det ena sättet. Det andra sättet är att det sker ett uppryckande. De döda uppstår och de som lever kvar på jorden kommer ryckas upp med sina kroppar och möt Jesus och rycks upp till himlen alltså med sina kroppar. Så det finns alltså två olika sätt att det här bortryckandet kan ske. Du rycks bort med din ande från din kropp för att leva hos Herren, vara hos Herren. Eller du rycks upp med din kropp och förvandlas och möter Jesus i skyn. Och vilket av de här sätten det blir, det har nästan ingen på ett vis betydelse, därför att du måste vara redo och beredd på vilket sätt det än blir. För du har inga garantier. Hur som helst när det gäller morgondagen. Du kan när som helst ryckas bort från din kropp. Din kropp dör och du rycks bort. Och då gäller det verkligen att du har Jesus som Herren så du kommer till himlen. Eller du som är frälst och troende kan när som helst ryckas bort från jorden med din kropp för att möta Jesus i skyn i det här uppryckandet. Så det gäller att vara redo. Ha allting klart med Jesus Kristus. Så det gäller att vara frälst. Ha sitt namn skrivet i livets bok i himlen. Vara frälst. Vad betyder ordet frälst? Det betyder räddad. Att du är räddad. Den som har Jesus Kristus är räddad. Den som inte har Jesus Kristus är inte räddad.
Den som har gripet tag i frälsarkransen, livbojen är kastat ut i havet där du håller på att drunkna, blir ju räddad. Och så måste man hålla fast vid livbojen tills de har dragit in det på land, så du blir, får fast mark under fötterna, så du är tryggt förvar och bevarad. Det är på samma sätt det. Du måste gripa tag i himmelens frälsningsboj, frälsarkrans, Jesus Kristus. Och sen håller du fast vid honom tills du dragits in på himlens strand, så du är tryggt förvar. Den som har tagit emot Jesus är räddad. Därför vill jag uppmuntra dig till att ta emot Jesus, så att du blir räddad, så att du blir frälst. Utan Jesus är du räddningslöst förlorad. Men har du tagit emot Jesus, himmelens livboj, himmelens frälsarkrans, då blir du räddad. Och hur tar man emot Jesus då? Jo, du tar emot honom genom att säga det till honom med dina ord, med din mun. Jesus, jag tar emot dig nu. Om du säger så till Jesus, du vänder dig till Jesus och så säger du till honom: Jesus, jag tar emot dig nu. Då blir du frälst, då blir du räddad, då får du evigt liv. Kort sagt, du blir frälst, du blir räddad då du säger: jag tar emot dig Jesus nu. Som min Herre, som Herren, jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. I den stunden blir du frälst. Då du tar emot Jesus som Herren. Det står ju så i Bibeln. Om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta, dunk, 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 tror att Gud har uppväckt honom från de döda, skall du bli frälst. Du tar emot Jesus med dina ord, med din mun. Du säger: Jesus, jag tar emot dig nu som min Herre. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Då blir du frälst. Du blir frälst. Det här att ta emot Jesus, det här är ju en omvändelse. Du vänder dig till Jesus och du tar emot honom. Det är en omvändelse. Du vänder dig till Jesus och tar emot honom, och han kommer in i ditt hjärta. Då blir du frälst. Du blir kort sagt räddad. Och det är räddad du behöver bli. Räddad från att gå evigt förlorad. Räddad från att drunkna i havet, det vill säga drunkna i syndens hav. Räddad. Det blir du då du tar emot Jesus. Ska du ta emot Jesus nu? Säg direkt till Jesus: Jesus, jag tar emot dig som Herren. Jag tar emot dig som min Herre. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Om du säger det till Jesus blir du frälst. Du blir räddad. Jesus gensvar omedelbart på din bekännelse, på det du säger till honom, att du tar emot honom. Och han kommer in i ditt hjärta och föder dig på nytt. Frälser dig och förlåter alla dina synder. Jesus dog för dig på Golgata kors. Hans blod rann för dig. Hans blod renar dig från all slags synd. Och gör det så vit och skön och ren här inuti. Han förvandlar hela ditt liv. Då du tar emot Jesus. Du kan göra massa religiösa övningar. Men det hjälper inte. Religiositet har inte frälst en enda människa. Religiositet har bara gjort människor till religiösa. Det är inte religion vi pratar om, utan vi pratar om en levande person. Och den levande personen behöver du ta emot. Du behöver ta emot den levande person. Du behöver ta emot Jesus Kristus så att du blir frälst. Ska du göra det nu? Ska du säga direkt till Jesus: Jesus, jag tar emot dig och bekänner dig som min Herre. Jag bekänner att du är Herren. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda.
Säg det direkt till Jesus. Säg det hörbart. Säg med din mun. Ta emot Jesus som din Herre. Då kommer han in i dig. Och frälser dig. Och förvandlar dig. Jag välsignar dig i Herren Jesu Kristi namn. Far, jag ber för mina vänner. Jag ber att du möter var och en. Jag ber för den som är ofrälst att han tar emot Jesus, eller hon tar emot Jesus och blir frälst. Jag ber för den som är sjuk att han eller hon blir helad i Herren Jesu Kristi namn. Jag ber för den person som brottas med demoner att han eller hon blir befriad från dessa demoner i Jesu Kristi namn. Himmelske Fader, tack att du lyfter av betryck och bördor. För detta har Jesus burit upp på korsets träd och genom sin död på korset bar han bort dessa bördor. Jag tackar dig, himmelske Fader, att du möter varken och omsluter varken. Jag ber att människor ska ta emot en helig ande, bli andedöpt och börja tala tungor, nya tungor. Jag prisar dig, himmelske Fader, för detta. Jag ber att varken ska sova gott i natt, ha det skönt och må bra. Tack himmelske Fader att du omsluter var och en på alla sidor. Tack för frälsningen. Tack för helande. Tack för befrielse. Tack för bönesvar. Tack för bönesvar. Tack att du är en bönhörande Gud. Du vet vilka bönämnen som människor brottas med. Som mina vänner här som hör och lyssnar nu som brottas med. Tack Fader för bönesvar. I Jesu namn. Amen. Ja, det går fort den här tiden och det är ju rätt så sent i natt. Eller natt, det beror på när man stiger upp kanske. Hon är 3 minuter över 11 nu, 23:03, och vi har hållit på en stund. Och jag är jätteglad över att du har tittat på det här enkla programmet. Jag vill att de ska vara enkla. Jag vill inte på något vis göra mig till, för jag har ingenting som jag behöver bevisa. Utan jag vill att det ska vara enklare så att du kan få tag i Jesus, få tag i budskapet om Jesus. För det är Jesus jag vittnar om och vill berätta och sprida till dig. Jesus Kristus, han är det bästa som har hänt i mitt liv. Och han är det bästa som har hänt i ditt liv och kommer hända i ditt liv om du ännu inte tagit emot honom. Men har du tagit emot honom nu i det här programmet så låt mig gärna få höra det här. Hör gärna av dig. Berätta det för någon kristen som du har förtroende för. Att du nu är frälst och tillhör Herren Jesus Kristus. Han är bästa som finns. Och det är största under som kan hända i människas liv, frälsningens under. Det är det absolut största mirakel som kan hända. Tänk att bli frälst. Tänk att bli född på nytt. Tänk att få sin synd förlåten. Det är det största som kan hända. Ja, jag som har pratat med dig och berättat och sjungit här på mitt enkla och friska sätt heter alltså Christer Åberg. Och om du undrar bakgrunden som jag har här bakom så är den fotograferad av den kristna naturfotografen Reine Jonsson. Han har en hemsida reinejonsson.nu som du jättegärna får besöka. Som du kan besöka. Och sen har jag min bloggsajt. Loggan här som du ser här uppe. APG29.nu. Den får du jättegärna besöka också. Och sen, ja, jag kan väl säga det med. Jag har ju en bok skrivet. Längsta natten. Som handlar om min frus och lille sons död. Den får du jättegärna beställa. Det är 100 kronor. Och då får du den hemskickad utan någon frakt. Frakten kostar egentligen 36 kronor. Så jag tjänar ingenting på boken. Du kan swisha in 100 kronor på det här swishnumret som du ser här nere. 0709356696. 0709356696. Och så swishar du in 100 och skriver din adress med så jag vet
till vem jag ska skicka boken till. Det handlar om min frus och lille sons död och hur Jesus har burit och varit med på ett fantastiskt sätt. Det finns ett hopp, det finns en ljus framtid för oss som tror på Jesus. Och vi ska få möta våra nära och kära igen. Så den boken får du jättegärna köpa genom swisha in 100 kronor. Och så på 0709356696 och så skriver du också adressen, så kommer du få den hem i brevlådan. Jag ska skicka flera böcker nu i veckan till folk som har köpt den och betalat och beställt den. Så du kommer också få den då. Ja, det var, ja, vad ska vi sjunga? Vi måste ju sjunga med de unga. Ja. Jag tänkte jag skulle sjunga den här sången som jag tycker om. Och det blir avslutningssången. Tack för att du varit med. Gud välsigna dig på ett underbart vis och ha en jättefint i fortsättningen. Då har vi plektrumet någonstans. Det här röda hajfenan. Här är den, hajfenan, plektrumet. De här har ben, men förutom det så får du ha så bra i fortsättningen. Vi vill prisa Gud här. Vi vill prisa Gud här. Och när vi kommer till himlen så skall vi prisa Gud här. One more time. Vi vill prisa Gud här. Vi vill prisa Gud här. Och när vi kommer till himlen då skall vi prisa Gud där. Vi skall prisa Gud där. Vi skall prisa Gud där. Och när vi kommer till himlen då skall vi prisa Gud där. Ja, vi skall prisa Gud där. Ja, vi skall prisa Gud där. Ja, när vi kommer till himlen ja, då skall vi prisa Gud där. Lyssna här, det är helt fantastiskt. Om du ej ser med mig här, om du ej ser med mig här, se till att du kommer till himlen och du skall finna mig jublande där. Om du ej ser med mig här, om du ej ser med mig här, se till att du kommer till himlen och du ska finna mig jublande där. Ja, du ska finna mig jublande där. Du ska finna mig jublande där. Se till att du kommer till himlen och du ska finna mig jublande där. Ja, du ska finna mig jublande där. Du ska finna mig jublande där. Se till att du kommer till himlen och du ska finna mig jublande där.